Kaj är ju mest känd för sina söta viner, men det finns ett och annat torrt vin av riktigt, riktigt hög klass. Och jag hittade ett vin som heter Forditas här från Remus, och det är en ren förmint som är fatjäst och har legat 7 månader på faten. Och det har en jätteläcker, torr, lite päron, äppelfruktig karaktär med nyanser av vita blommor och ekfat. Och precis som förmint ska ha, så har den här en väldigt, väldigt frisk syra. Men det är de här söta vinerna framförallt som regionen är känd för. Tokaj Samorodny, den söta varianten som heter Eders. Och det är ett vin som har en underbar, den här tropiskt gulfruktiga, honungsnyanserade botrytisfrukten. Det är sött, relativt fylligt, och den här undergörande syran som är så unik för regionen. Stjärnan hos de allra flesta Tokaj-producenter, det är det vin som heter Tokaj Azu 6 Butonios. Karamellig, tropisk frukt, akacia honung, apelsinblom, söt citrus. Jag kan rabbla upp ett helt dessertbord av dofter som ryms här i. Det är så här som jag tycker att Tokajer ska vara. Ren i frukten, frisk i syran, fet och söt i sin konsistens, men inte oxiderad. Det här, vinet för kungen.